Det här är ikoniskt. Historiskt. Nu är det några timmar senare. Nej, men så jag hade då styrelsemöte i 4,5 timme. Men det gick bra, det var kul. Det är ett roligt gäng. Och vi har ju som sagt en ny vd. Och hon känns top notch. Men sen gick jag faktiskt gjorde LPG. Ni vet ju hur mycket jag älskar det. Och det finns ju så mycket bra benefits. Inte bara liksom ytliga benefits. Utan det är liksom så bra för läkningsprocesser. För blodcirkulation. Om man tränar hårt, bra för leder. Alltså it's the fucking best thing that I know. Min mage mår ju, min kropp mår så bra av det. Jag liksom fungerar. Inte utan LPG, men jag fungerar med LPG. Och nu är jag hos Sofia. För att imorgon har jag en plåtning. Så att vi ska sätta om mina hair talk och göra någon toning. Frontslinga. Det önskade jag. Jag önskar mig dock det inte när jag har tvättat hår. Men jag tvättar ju bara håret en gång i veckan. Så då tänker jag att en liten frontslinga blir bra. Så ses vi snart. Är jag hemma. Klockan är 11 på kvällen. Oj, vad bra ljus. Jag kan gå rätt in i min toalett. Vi var tvungna att, oj hej, ta bort dörren här i 2 dagar. Så att det blir att göra nummer 2. Nej, inte framför andra. Då får jag flippa på promenad. I'm not that girlfriend. Jag lyssnar på, vad heter den podden? Med Josefin och Elin. Och de pratar om att så här, Josefin bajsar framför sin pojkvän och han bajsar framför henne. Och jag är i chock. Alltså I could never ever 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 do that. Men ja, nej herregud. Där går min fucking gräns alltså. Men ja, så nu är jag hemma. Ted är här. Filip är på middag fortfarande klockan 11. Kommer väl hem snart. Och vi ska gå ut och rösta dig. För att jag ska faktiskt gå och lägga mig. Jag har call time klockan 06.30 imorgon. Det är för plåtning. Så att I need to get my beauty sleep. Så nu ska jag vara packa inför väskan imorgon. Och då brukar jag bara packa typ en mys outfit. Lite saker typ som så här intim wipes. Makeup wipes som jag kan ta med mig efter. Lite parfym och det och sånt som jag brukar på med plåtningar och inspelningar. Och sen har jag en plåtning hela dagen imorgon. Och sen på kvällen imorgon. Då ska jag unna mig en ensam middag här hemma. För Filip jobbar kväll. Like he always does. Alltså han jobbar från 8.30 till typ så här 2 på natten varje dag. Och då ska jag sätta mig och verkligen strukturera upp hela min lägenhet. Vår lägenhet menar jag självklart. Alltså så här, hur ska köket vara exakt? För jag har för mycket olika stilar nu. Hur ska sovrummet vara och allting? Och jag kommer renovera mycket mer än vad jag trodde från början. Men det var för att jag är så peppad. För att vi ska nämna möte med vår arkitekt och projektledare på torsdag. Så att nu måste vi liksom komma med en lite mer enad front från vårt håll i alla fall. Så att det är jättespännande. Så jag gör så här, vi syns imorgon istället. Det är faktiskt inte ofta jag väntar på taxi. Det gör jag nu. Jag ska faktiskt bli bättre på att gå upp klockan 6. Jag brukar gå upp runt 7:30. Jag ställer alltid larm klockan 6. Men jag vaknar inte alltid klockan 6. Men i morse så ställde jag av larm i alla fall en halvtimme innan jag vaknade. Alltså från 5:30. Utan liksom att jag ens har märkt det. Fina jag. Men nu är bilen här. Vi ska åka långt ut idag. Another week. Another photoshoot. Det här är så jävla bra alltså. Är det bra? Ja, för fan. Nej. Har du sovit med den? Nej. Nej, för fan. Is it perfect? Makeup by Pammy. Hair by Sophie. Ja. Ja, men nu är vi på talang, hörni. Tjeja pudding. Fy fan. Vad trevligt. Det luktar så himla. Det är croissanger. Det är skärk. Det är färska bär. Det är godis. Det här är helt otroligt va? Ja, fy fan. Jag dör vad gott. Sitter jag här ensam i min loge. Varma. Och färska. Shit. Så att det blev så hackigt att vi helt plötsligt var på talang. Vi hade glömt bort den här vloggen. Så jag tänker, vi fortsätter
Oj, det där gick ju katastrof. Att vlogga, varför är det så ljust? Sorry for that. Jag har suttit i smink och gjort 2 tv-grejer. Så att, sorry för det. Men nu tänker jag så här istället. Ni får följa med ikväll och imorgon. För att imorgon firar vi Lukas och fyller 25. Så det är väl helt perfekt. Men jag hade så kul ikväll. Och nästa vecka är det final. Och min sista kväll någonsin med Talang. Så tråkigt. Men jag är i alla fall jätteglad att jag har fått vara med på den här resan. So now let's go home. Jag vet inte om jag ska ut eller inte. Jag får se. Då var det några faktiskt veckor senare. Den här vloggen, jag har liksom inte riktigt hunnit med den. Och helt ärligt faktiskt glömt bort den. Men den startade för några veckor sedan. Den, i mitten av allting så hamnade vi i mitten av Talang. Och det var, vi firade Lukas. Och det var så jävla kul. Det var typ en av de bästa helgerna in a very long time. Because it was amazing, our vibe was great. Det där rummet han hyrde på Grand Hotel var tamam. Nu är Talang slut. Och det vet ni om. Och det har varit 5 fantastiska år. Jag har spenderat min vuxna tid med Talang. Ni har hört det här. I'm so sad to leave but I've got something really exciting planned. Som jag behöver lägga min tid och energi på. Som ni kommer få se och veta mycket om snart. Det är på tv. Det är någonting ni aldrig har sett mig förr. And it's so exciting. Jag kan inte fatta att jag får den här möjligheten att göra det här. I alla fall, nu är det lite mer i nutid. Det här är ju förhoppningsvis söndag när ni ser det här, om inte möjligtvis måndag. Och vi har, det här blir reklam, för vi har världens bästa jävla lansering nu på tisdag på Kaja som släpps. Och det, let me just talk about these products. Men först måste jag bara visa att jag hade möte med Lovisa och Lukas. Som att vi driver ett bolag nu tillsammans, det är helt och jävligt roligt. Det är så kul, vi har inte åkt på ett enda liten sur min hittills, men vi åt alltså lunch på Spesso idag. Solen skiner, det är fantastiskt väder. Vi har suttit utomhus och njutit av värme, värmen. Vi spännande tycker, eller jag tycker att det är typ sommar nu. Och ätit god mat med utsikt. Och bara, det är så härligt där uppe. För det är också så här lugnt och stilla. Så perfekt för liksom att man ska ta möten men även njuta. Så det har sett ut som ni har fått in bilder på under tiden jag har pratat. Och nu tänkte jag bara snacka mer om våra fantastiska bronzers. Så här är det ju, bronzers. Vi släpper alltså 2 olika bronzers. Och de här har jag längtat efter så länge. För att de är så bra, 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 de är så bra. Och jag tänkte att jag ska bara snabbt gå igenom dem till er nu. För att det här är produkter som ni absolut inte kommer vilja ha utan. Det är liksom ena produkten som är våran Loose Glow Bronzer. Det är en av mina topp 5 produkter som vi någonsin har släppt. Okay, and I will tell you why. Ni kommer ju säkert ha sett det här jättemycket på min Instagram och allting. Och vill ni se en djupdykningsvideo så kan ni gå in på Kajas YouTube. Där jag förklarar tydligt så att ni känner er trygga med vad ni köper. Men vi släpper ju då alltså bronzers med 2 helt olika separata formulas. Och det är 5 stycken Loose Glow Bronzer som är våran glow bronzer vi har haft tidigare. Ni vet den som ser ut så här. Som är i en uppdaterad version som kommer nu med lös puder. Så att den här är som ett bronzigt airbrushed dewy filter som man alltid har drömt om. Som gör bara att huden glänser, den jämnas ut, håller länge och har världens finaste bronsiga färger. Som är lite som en topper, en finisher, en bronzer, en airbrush filter som jag sa alltid att den är helt sjukt. Och det den här gör, det är att den ger porcelain skin. Det spelar typ ingen roll om du har en bad dull skin day. Den här piggar upp. Det är den sjukaste bronsen jag använt i hela mitt liv. Jag använder färgen Venice. Jag har på mig den idag. I basically wear it every day. Ni vet en sån här produkt när man bara, jag är så bakfull att ingenting kan rädda. Då är det den här bronzern som har lite så här fint glow i sig. Det här är ju en extremt exklusiv formula. Och jag fick tjata på mina kollegor för att få till den här. För att den är väldigt dyr att göra.
Den görs inte så ofta för att, som sagt, it's really exclusive. Men ni som då möjligtvis har tyckt att det var en glow bronzer har fått svårt att få fram pigmenten. Den är ju en hybrid av liquid och puder. Så att den är en helt otrolig formula som man bygger upp. Och som inte kan bli kakigt, som inte kan bli torrt. Som inte på något sätt kan bli fläckigt eller någonting. Men det gäller att ha rätt borste till den. Ni kommer då älska den här för att den här blir då mer pigmenterad eftersom att den är löspuder. Det kommer också en helt sprillans ny fantastisk borste. Som är min absoluta favorit. Borste senaste halvåret. Det jag älskar mer än är just, nu har den legat i en påse här, men det är att den är så mjuk. Det finns ingen borste som har soft focus eller soft touch, men den här är så mjuk så att det känns som när man applicerar den att den gör jobbet åt den, för att den kan liksom inte göra det cakey. Och den är perfekta formulan för att just kunna fokusera på contour, men också för att få upp in your face. Och färgen Venice ser ni här. Det är my go to färg. Och alltså, den här ger ett sånt fint bronsigt lyster som är liksom det man alltid har drömt om. Och det här är nog en av de bästa produkterna vi har gjort på Kaja. Om inte den absolut bästa. Men det är som sagt våran glow bronzer i lös form. Så att den blir ännu mera liksom. Gillar du löspudret? Jag älskar det. Visst? Ja, det är så fint. Visst? Ja. Jag säger bara, det är det sjukaste bronsen. Och det här är verkligen inte en produkt som bara passar till liksom ni som älskar glow och makeup, för att man får ett väldigt fint glow. Utan den är också perfekt till er som gillar såhär no makeup makeup. Eller bara slänga på med någonting och se bronzy och healthy och såhär porcelain ut. It's the best fucking thing ever. Kommer i 5 stycken fantastiska shades. Släpps nu, vad är det, 29? Yes. 29 nu på tisdag på Kaja 0800. Där vill ni. Just det, också Emily som är produktutvecklare här på Kaja och är liksom the boss, my queen. Hon är en sån människa som gillar att gå osminkad men att ha någonting på. Och hon bara, när jag var osminkad en dag, bakfull en söndag, skulle gå och ta en kaffe på Mellqvist. Hon bara, jag slängde bara på mig den här och det var så fint. Så att det här är verkligen your next go to product. Och sen vet jag att ni är så många som älskar en mer contoured look. En lite mer matt finish och inte älskar att ha glow i hela ansiktet. Det finns liksom de som gillar matt look och de som gillar mycket glow. Jag är både och, beroende på vilket humör jag är på. Det som är grejen dock, att det finns så mycket matta bronzers där ute. Så mycket matta produkter som verkligen gör en matt. Så att man nästan ser torr ut. Och de produkterna är ganska oftast lite svåra att arbeta med. Så många kan uppfatta att man kan bli fläckig av matta bronzers. De här, mina damer och herrar, ingår 3 stycken olika chia butters ingredienser. Som gör att den är den mest krämiga, återfuktande och faktiskt skonsamma bronzern där ute. Som ger en soft touch. Den har liksom en soft fokus. Du ser inte matt ut, utan du får en soft finish, vilket är helt otroligt. Det är exakt samma formula som våra matta blushes, som ni vet är en av de finaste matta blushes där ute. De här kommer också i 5 stycken fantastiska färger. Jag använder, jag tror att det är, jag har ju alltid samples där det inte står några namn på, men jag tror att det är Bombay som jag använder och Zanzibar med lite olika undertoner. Och det här är också en helt otrolig matt bronzer. I kontakt med huden så smälter den, vilket gör att den då får det här soft finishen, vilket är liksom the dream. Som ni som gillar en lite mer matt finish, jag kan ta Zanzibar här. Ni kommer att älska den här. Och så poppar ni med våran highlighter till det, så att man får en lite mer airbrush touch. Typ som Tilda här ute som jobbar med våra sociala medier och kampanjer. Hon har en liten oily skin och har länge letat efter en matt bronzer utan att den liksom kakar till det och lägger sig i porer och fläckar. This is the one. För att den bara smälter på huden. De här två ihop är min go-to när jag ska ut. För då kontorar jag med den här och lägger den som en bas. Sen så toppar jag med den här och sminket håller så länge. Och man blir flawless. Och den här borsten. Helt otrolig. Och vi kommer såklart ha priser för den här. Som ni ser här. Ha priser för en matta. Som ni ser här. För borsten. Otroligt. Och bronzers till våren. Det är ju sjukt att jag är så bekväm att prata nu framför dig, Julia. Men alltså, bronzers, jag hör liksom inte det. Nej, exakt. Ja, bra. Bronzers till våren är väl det enda vi vill ha. Ha en bronzy look. And now we got you. Så jag verkar presentera er världens finaste loose glow bronzer. Och världens absolut bästa matta bronzer. Och jag måste också lägga till något som är helt fantastiskt med det här. Ni som inte förstår det här att ge en soft finish, tänker ett mjukt intryck. Den mjukar upp huden, vilket vi älskar. Och som sagt, i kontakt med huden. Alltså ni måste nästan köpa den bara för att känna hur den lägger sig på huden, för den verkligen smälter in. Och det fina med den också är att ens egna glow
liksom lyser igenom. För man vill ju aldrig se helt snustorr ut. You're never gonna do that with this one. Let me tell you. Och hörni, om det är någonting jag är riktigt bra på så är att välja ut borstar till mina produkter. Produkter kan vara hur bra som helst, men har man för kompakt borste så kan det göra huden fläckig om man inte har ett bra och lätt handlag. Eller om man säger. Så borstar är liksom viktigt. Eller har man till exempel en för separat borste till en produkt som behöver fångas upp lite mer, då behöver man till exempel en kompakt borste. Jag skulle som sagt rekommendera min favoritborste, vilket är F18. Men det här är ju såklart upp till var och en. Men då skulle jag rekommendera er, om ni inte vill ha en sån här liten borste. Makeupartister brukar prata om ju mindre borste desto bättre, för de har mer kontroll och man kan bygga upp en mer av en look i ansiktet. Men F04, som är en stor fluffy borste, är jättefin tillsammans med våra matta bronzers. För att den här vill du inte ha en för kompakt borste till, vilket betyder att det är täta strån. För att då får du lite mindre kontroll och du kan få lite fläckigt och patchy. Så är det alltid med lite mer matta pigment och matta bronzers, pressade puder. Jag skulle även också rekommendera F05, vilket också är en jättefin borste att plocka upp till exempel lite mer pigmenterade produkter för att inte få upp så mycket helt enkelt och fortfarande få ett mjukt intryck på huden. Som sagt, till våra loose glow bronzer skulle jag egentligen säga samma sak. Den här kan du däremot, eftersom att den har en sån fin texture i formulan, så kan du både ha lite kompakta borstar men också lösa borstar. Men jag skulle rekommendera mjuka och lösa borstar. Och har du problem med att få ditt smink jämnt och lent, tvätta borstarna, tvätta borstarna. Använd fingrarna längre ner på borsten och inte så högt upp. Och ha ett lätt handlag och fokusera dig uppåt hela tiden och sen jobba i etapper. Ta pö om pö så att du har kontroll. Men det är de här tre absolut skulle rekommendera främst till vår nya bronzer-lansering. Det var allt. De släpps nu på tisdag den 29 mars. Och alla länkar ligger nere i beskrivningen. Förhoppningsvis kommer den här ut på söndag. Så då har ni 2 dagar på er att preppa 0800 enbart på Care Cosmetics. Och jag är så glad. Jag är så glad att vi har tagit fram det här. Det här är min absoluta drömprodukt, det ska sägas. Jag älskar också våra matte bronzers, because it's the best shit ever. Men jag är ju lite mer av en glow fantast. Det måste jag säga. Också jättefina de här tapagrarna. Nu ska jag sluta prata. Vi ses i nästa vlogg. Hej.